Det är ganska långa frågor den här kategorin. Alla frågorna är långa. Ja, det är de. Vi kör. Vi har egentligen lite extra för det. Vi kör igång nu. Vi har extra betalt för att frågorna är lite långa. Ja, men kolla det med det. Det är ju jättemycket att göra här. Alltså. Mm.